Giorgio Karpatakis, eller Joje som han liker å kalle seg. Han er gründer, foreleser og daglig leder av Underbara ADHD. Han er genuint opptatt av hvordan moderne teknologi kan tas i bruk både for å strukturere hverdagen for barn og unge med ADHD, men også hvordan teknologi kan brukes for å forklare hvordan det er å leve med denne diagnosen. Velkommen skal du være, scenen din. Takk. Takk snälla, det är jätteroligt att vara här. Jag vet inte var jag ska börja. Det är så mycket som jag skulle vilja säga och så har jag bara 45 minuter så blir jag tycker att det är jobbigt. Men som sagt, superkul att vara här. Nu gör jag precis det som jag inte skulle göra enligt tekniken här tidigare när vi stod och repade. Då sa han att försök att inte stå där borta så mycket eller gå fram och tillbaka för att då blir det svårt för webbsändningen att hänga med. Så jag började med att göra det som jag inte skulle göra. Jag är i alla fall här för att prata om underbara ADHD och dela med mig lite av min egen resa. Och jag kommer komma in på det alldeles strax. Jag fick diagnosen ADHD när jag var 25 år gammal. Fram tills dess visste jag inte att jag hade och har ADHD. Jag ska också prata lite om hur man kan få livet att fungera lite bättre om man använder teknik och olika tjänster som finns idag när man just lever med ADHD. Och det är också något som jag kommer komma tillbaka till. Först tänker jag att jag ska bara berätta kort vem jag är. Giorgos Karpatakis, det är den enkla vägen ut, om man vill kalla mig för det. En ännu enklare väg ut är att säga Joje, vilket är det jag oftast kallas. Men mitt fullständiga namn nu för tiden är det här. Giorgos Alexander Alfons Karpatakis Jansson. Jag blir nästan anfådd själv när jag säger mitt eget namn. Jag är 32 år gammal, född och uppvuxen i Täby norr om Stockholm och jag har som sagt ADHD. Kort och gott, mitt så grekiska namn. Jo, min pappa är från just Grekland och min mamma är från Sverige. Jag är så greksvensk eller svensk-grek beroende på hur man ser det. Det finns också en liten historia, eller två olika historier, kring varför jag heter just Alexander i andra namn. Frågar man min pappa som är en väldigt, väldigt stolt grek, på snudd till patriotisk grek, så säger han att jag fick namnet Alexander från en väldigt stor grekisk krigare, nämligen Alexander den store. Frågar man istället min mamma varför jag heter Alexander i andra namn så säger hon att jag fick det namnet för att jag skulle ha någonting svenskt i mitt så annars ganska grekiska namn. Så det råder lite skilda meningar om varför jag heter Alexander. Men ja, jag brukar säga att det är från Alexander den store. Jag tycker det är lite mer häftigt än att bara ha fått ett namn. Så då vet ni det. Jag ska också börja med att förklara vad som försiggår här framme. För under de här 45 minuterna, och förlåt ni som filmar. Jag kommer att gå mycket fram och tillbaka, så enkelt är det. Och anledningen till att jag berättar varför jag gör det är för att varje år så gör jag ett antal öppna föreläsningar. För några år sedan var jag nere i Växjö i Sverige och hade haft en öppen föreläsning. Efter de här föreläsningarna så får deltagarna fylla i en utvärderingsblankett och svara på några punkter. Sådär. Ena punkten lyder övriga synpunkter. Och jag gick igenom de här utvärderingarna efter min öppna föreläsning i Växjö och fastnade vid en. För att det var nämligen en deltagare som hade skrivit en övrig synpunkt. Och då skrev han eller hon att men föreläsningen den var intressant och föreläsaren var rätt bra. Men föreläsaren verkade också ganska nervös. För han kunde inte stå still. Ja. Och när jag läste det så blev jag lite full i skratt. För att mina öppna föreläsningar, som ni vet, de är 3 timmar långa. Jag pratar om ADHD i 3 timmar. Och jag får feedbacken att jag verkar nervös för att jag inte kan stå still.
Jag tyckte också det var lite roligt, men jag blev också så där ganska snabbt självkritisk. Är det någonting i min föreläsning som är otydligt? Behöver jag göra om någonting? Poängtera att man kanske har lite myror i brallan om man har ADHD och sådär. Ja. Så nu vet ni att det inte är av nervositet som jag går fram och tillbaka här på scen. Utan det är bara så att jag tycker det är kul här i 10, 15, max 20 sekunder. Och sen är det fan mer roligare här borta. Och då kommer jag gå hit. Det är inte av nervositet. Jag blir uttråkad snabbt, så jag går tillbaks. Så nu vet ni det. Jag vill bara börja med att förtydliga det ifall någon tror att det är av nervositet som jag har svårt att vara. Still. Alfons då? Ja, varför heter jag Alfons? Jag ska berätta väldigt, väldigt kort. Det här är roligt. Vi har ju ett namn, eller ett av mina namn är Alfons. Jag har inte alltid hetat det, utan jag fick för mig att jag ville heta Alfons för ganska många år sedan sådär. 7-8 år sedan kanske. När jag fick för mig att jag ville heta Alfons så bara slog jag upp namnändring plus hur gör man på min dator. För jag tänkte, vi bor ju i Sverige, eller jag bor i Sverige som ett av världens mest moderna länder. Då borde man ju rimligtvis kunna ändra sitt namn på något sätt. Så jag skrev namnändring plus hur gör man på Google och så kom jag till en statlig myndighets hemsida där det visade sig att det är klart som fasiken du kan ändra ditt namn. Det enda man behöver göra det är att fylla i en namnändringsansökansblankett. Och så ska man skicka in den här ansökan till den statliga myndigheten som i det här fallet heter Skatteverket. På en av punkterna i den här ansökan så stod det motivering. Man skulle alltså motivera varför jag i det här fallet skulle få heta Alfons. Och när jag såg den punkten, motivering, då tänkte jag, men nu måste jag damma till en riktigt bra motivering så att de godkänner just Alfons. Och då skrev jag en motivering som gick ungefär så här. Min farfars far hette Alfons. Och min farfars far betyder så otroligt mycket för min farfars farfar. Därför är det viktigt att jag får heta Alfons. Vi måste liksom behålla det här namnet i släkten, generation efter generation. Tänkte inte så mycket på att min story som jag precis hade skrivit ihop, den makes no sense. För att min pappa är ju från Grekland. Så hur troligt är det att min farfars far hette Alfons? Så där troligt kanske. Sen tänkte jag inte heller på att den här ansökan skulle skickas in till just Skatteverket som är en statlig myndighet. Och jag hade ingen som helst aning eller tanke på att de eventuellt har en databas med alla svenska namn från de senaste 2, 3, 4, 500 år tillbaka i tiden. Och ganska lätt kunde skriva in på sin dator så här, Alfons Karpatakis. Och så titta om det fanns någon sån i min släkt. Tänkte inte alls på heller. Jag var ganska nöjd med min motivering. Vek ihop den här ansökan, la i ett kuvert och så skickade jag in det till Skatteverket. 3-4 veckor senare fick jag hem ett brev i min brevlåda. Från just Skatteverket där det stod att nu min vän heter du Yorgos Alexander Alfons Karpathakis. Det här är ett jättemilt exempel på hur det är att leva utan impulskontroll. Ett av kärnsymptomen vid ADHD som ni alla säkert redan vet, det är just impulsivitet. Och i mitt fall så kan impulsiviteten tas uttryck på olika sätt och det här är ett exempel på när det kan göra det. Jag har några andra exempel på hur det är att leva utan impulskontroll. Jag har 17 spontantatueringar. Och nu har jag långärmat på mig, men jag kan säga att den största spontantatueringen jag har, den börjar vid handleden och den slutar här.
Och så är det över hela vänsterarmen. På min handled står det Austin Min. Är det någon som är från Island? Ja, vad fint. Förlåt, ursäkta uttalet. Men det betyder i alla fall på isländska min kärlek eller min älskling. Hon nickar så det är godkänt, vad bra. Nu vet jag inte hur roligt det här blir, men min nuvarande flickvän, som förut var min före detta flickvän, hon är från Island. Och vi gjorde slut nämligen för 7 år sedan och jag ville inte riktigt göra slut med henne. Så jag tänkte att jag måste visa henne att jag vill ha tillbaka henne och leva med henne. Men hon verkar inte höra det jag säger, att jag älskar henne och aldrig ska vara dum igen och att jag är kär i henne och sådär. Så om jag kanske tatuerar in min kärlek, min älskling på hennes språk, på min handled, då kanske hon förstår hur mycket jag verkligen tycker om henne. Och så gjorde jag det. Och det hjälpte inte alls. Och det är inte därför vi är ihop igen. Tvärtom, hon tycker fortfarande att jag är lite knäpp, tror jag, som har gjort den. Här är mina 3 senaste tatueringar. Alltså jag tycker att de är så fula att de blir coola. Och de är väldigt originella. Det är inte så många andra som kanske har likadana tatueringar. Behöver inte vara rädd för att någon visar upp exakt samma så. Och jag erkänner, det är en fyllig grej det här. Typ. Förra sommaren var jag och några vänner ute på en restaurang i Stockholm och käkade middag och drack några glas vin och sådär. På den här restaurangen, eller den restaurangen, den omvandlades till en nattklubb när klockan blev sådär 11:30 på kvällen. Från ingenstans så ploppade upp en tatuerare i ena hörnet på den här restaurangen, aka nattklubben. Och efter några glas vin och några öl, man är lite sådär, lite på lyset, så tänkte jag att det är klart jag ska gå fram till den här killen och titta om det är möjligt att tatuera sig här ikväll. För att killen sitter i ett hörn längst in i restaurangen och framför sig så har han ett bord. Och på det så har han en tatueringsmaskin, han har bläck, han har rena nålar och så har han ett A4-papper. Jag och mina vänner kliver fram till honom och så frågar vi just om det går att tatuera sig hos honom ikväll. Och han svarar ja, det går superbra. Det är dessutom helt gratis. Nej, jag orkar inte. Ingen impulskontroll, älskar tatueringar, lite på lyset, livsfarligt. Och då säger jag till den här killen som har tatueringsmaskinen framför sig att ja, men vad roligt. Du, jag har jättemånga idéer på tatueringar jag skulle vilja göra. Bland annat en ganska stor här och så börjar jag prata om vad jag skulle vilja göra. Och han lägger ganska snabbt till så här, nej, stopp. Man får gärna tatuera sig här ikväll och det är gratis. Men jag är ingen tatuerare. Jag har aldrig tatuerat förut. Så jag kan inte göra någonting avancerat. Men jag kan göra typ 9 figurer. Och så vinklar han upp det här pappret som han hade framför sig på bordet. Och 3 av de figurerna ser ni här. Det var en skicklig amatör får man ändå säga. Så kan det gå när man inte har så bra impulskontroll. Hur är det då att leva med ADHD i 25 år utan att veta om det? Jag fick som sagt min diagnos när jag var 25 år gammal. Det kan vara fruktansvärt, det kan vara otroligt utmanande och svårt. Och det kan också vara fantastiskt att leva med ADHD. När jag växte upp och levde med det utan att veta om det så var det mestadels någonting väldigt svårt, utmanande och kanske då fruktansvärt. Jag skulle kunna sammanfatta hela mitt liv här nu med att läsa en enda dikt. Jag kommer inte att göra det för att den säger precis allt om mig och mitt liv. Därför kommer jag spara den till slutet och nöja mig med att
bara på den här sliden säga att det jag berättar nu, det är ytterst personligt och på inget sätt generellt så där för alla som lever med ADHD. Men så här var det för mig när jag växte upp och hade det utan att veta om det. Med risk för att få det att låta som jag tycker synd om mig själv, vilket jag absolut inte gör, så var jag tidigt en kille som var hyfsat gullig. Här försöker jag samla lite pluspoäng också som ni ser, för att jag var så jävla söt när jag var liten. Jag kände mig tidigt fel, annorlunda, och har alltid vetat att jag inte är som alla andra människor. Jag har inte vetat varför jag inte är som alla andra människor, bara att jag inte är som dem. Och i mitt fall ledde det tidigt till att jag kände en känsla av att jag var identitetslös och just annorlunda och fel inombords. Och när jag var så där gammal, eller kanske snarare ung, redan där och då hade jag börjat känna mig värdelös, misslyckad och fel. För några år sedan så gick jag igenom fotoalbum från min uppväxt och slogs av en sak. Nämligen, det var en röd tråd som jag lyckades identifiera och som jag inte först förstod var den röda tråden från min barndom. För på alla bilder som jag hittade av mig själv när jag var liten så var det här leendet genomgående. Jag ler stort och brett på alla bilder när jag var ung. Och jag förstod först inte varför jag såg så glad ut, utåt sett. För jag visste ju hur jag mådde inombords redan i så där unga år. Sen slog det mig ett jo. Det här leendet, det var min skyddsmask. Det blev mitt sätt att ta mig genom livet. För att om man inte säger eller gör rätt saker så vill man ju ändå vara bra på något. Och ha en betydelse. Och ha vänner. Och mitt sätt att klara mig genom livet när jag inte visste vem jag var, det var att bli den här clownen i klassen som kanske sa och gjorde tokiga saker och fick folk att skratta. Så det där var jag i ett nötskal, eller i alla fall leendet var mitt sätt att klara mig genom livet. När man växer upp med ADHD utan att veta om det så kan det ta sig uttryck på jättemånga olika sätt och vis. Jag sa precis att jag tidigt kände mig fel. När jag började i skolan så skulle det snabbt också visa sig att det formatet som skolan erbjöd, det inrutade formatet som var då och i många fall även är idag. Det vill säga när man förväntas sitta still och så ska man räcka upp handen om man vill säga något. Man får absolut inte springa runt, man får inte prata rakt ut. Det formatet var liksom inte riktigt för mig. Jag fick, för att försöka beskriva väldigt, väldigt kort hur pass intensiv jag var som ung, så fick jag min lärare på lågstadiet att lämna klassrummet gråtandes 2 gånger för att jag var så pass intensiv. Och om jag ska försöka förklara hur det kan vara att gå i skolan med ADHD när man inte vet om det, ska jag läsa en inlämningsuppgift som jag och mina klasskamrater ombads att skriva och lämna in när jag var 9 år gammal. Och då skrev och lämnade jag in slutet som gick så här. Trean var skojig, men fyran är nog också skojig. Men jag vet inte ännu. Hoppas på att G-klassen blir bra. Om den blir stökig kommer det att bli som i trean. Jag kommer inte kunna koncentrera mig. Och jag är en känslomänniska, så jag känner 1000 känslor när jag läser slutet. För att här är jag 9 år gammal och kan inte bara sätta ord på vad jag har för svårigheter. Jag kan också hinta om något så komplext och abstrakt som ADHD. Men ingen runt omkring gjorde något. Första gången jag träffade en expert, en skolpsykolog, för att det jag vet idag är att jag hade så tydliga ADHD-symptom, då var jag 7 år gammal. När jag fick min fastställda diagnos, då var jag 25 år gammal. Slutet skrev jag när jag var 9 år gammal. Så ibland kan jag känna att slutet säger ganska mycket om hur det var för mig att växa upp och ha ADHD utan att jag faktiskt visste det. Jag ska visa er 2 CV:n. Jag ska inte vara jättelångrandig på mina egna erfarenheter. Men jag ska visa 2 CV:n, för jag har det.
Det här är mitt första CV. Det jag byggde under mina 25 första år i livet. Och sen ska jag visa mitt andra CV som är en ganska stark kontrast till det här. Det enda som jag är stolt över på det här CV:et, det är första punkten. Det är flykten från dagis. Eller förskolan heter det hemma i Sverige nu. Ja, jag var 5 år gammal när jag fick för mig att jag inte bara skulle planera en flykt eller en rymning från förskolan, utan jag faktiskt också gjorde det, planerade, genomförde och till och med utvärderade den här rymningen från dagis. Även om fröknarna hjälpte till med själva utvärderingsdelen så var liksom alla de tre bitarna med. Jag blev polisanmäld första gången som 13-åring för misshandel. Det var långt ifrån min första och enda polisanmälan. När jag låg på toppen av min lite halvbra livsbana och karriär, då var jag polisanmäld 11 gånger på 7 dagar. Vill man se något positivt i det så kan man i alla fall säga att jag är ganska produktiv. Jag har försökt ta livet av mig 6 gånger, jag har nästan lyckats 3. Första gången, och alla gånger jag har försökt ta livet av mig kan vara bra att veta, så har jag varit kraftigt brusad av alkohol. Och första gången jag försökte ta mitt liv, då hade jag också druckit mig full för första gången. Jag hoppade ner på en tågräls i min hemkommun och så gick jag mot ett ankommande tåg. Och då var jag som sagt 13 år gammal. Och det säger väl egentligen allt om hur pigg på livet jag var när jag var 13 år gammal. Jag tror att jag träffat samtliga psykologer, terapeuter, kuratorer, rektorer och biträdande rektorer i min hemkommun. Jag hade kontakt med expert redan som 7-åring och jag hade det fram tills jag var 25. Barn- och ungdomspsykiatrin gjorde en ADHD-utredning på mig när jag var 17. I den så kom man fram till att jag har jättetydliga ADHD-symptom, men man tyckte inte att jag hade några inlärningssvårigheter. Så man bestämde sig för att inte ställa en diagnos på mig när jag var 17 år gammal. Sen står det att jag har missbrukat alkohol och narkotika. Jag tycker den är lite dramatisk. Jag ser inte mig själv som en missbrukare. Däremot så har jag druckit enorma mängder alkohol och prövat många olika former av narkotika. Och jag gjorde det från att jag var 13 tills jag var 25. Så att ja, det har också varit en stor del i mitt liv. Står ekonomiskt haveri. Den är också lite dramatisk för jag bor inte på gatan och jag har inte en kaosig ekonomi. Däremot så lånade jag några 100 000 kronor av min bank för några år sedan för att då kanske finansiera det livet som jag tidigare levde. Och det betalar jag av än idag. När man får en diagnos ADHD, 25 år gammal, så kan det vara ett jättestort och viktigt steg i rätt riktning. För mig var det det. Även om jag inte knäppte med fingrarna när jag fick diagnosen och vips blev allting bra, så var det för mig en jätteviktig förklaring och startskottet på det jag kallar ett kapitel 2 i mitt eget liv. Ett lite roligare kapitel än mina 25 första år i livet. På något märkligt vänster lyckades jag ta en universitetsexamen från Stockholms universitet. Jag jobbade några år som PR-konsult och för några år sedan fick jag också för mig att jag skulle starta det som då var en blogg, som numera är mitt levebröd, Underbara ADHD. Och det är inte för att jag tycker att ADHD är underbart hela tiden varje dag. Det var mest för att jag förstod ett år efter jag hade fått min diagnos att jag inte är ensam. Jag är inte efterbliven som jag på riktigt trodde i 26 år. Och det finns andra med ADHD som också har liknande eller samma svårigheter som jag har. Och så blev jag lite störd på att jag tycker kunskapen om ADHD i Sverige och internationellt är allt annat än tillfredsställande. Och därför vill jag jobba med de här frågorna. Som en kontrast till mitt första CV ska ni bara snabbt få se ett utdrag ur mitt andra CV. Det här är betydligt mycket roligare läsning kanske än mitt första CV. Och bland annat har jag fått möjlighet att skriva en bok, som Sveinung sa. Jag har också tagit initiativ till och förverkligat en idé som jag fick för några år sedan som heter ADHD-lådan. Vilket mitt företag och i samarbete med Samsung och ett innovationshus i Stockholm, Epicenter,
har tagit fram. Jag ska visa snart lite kort bara vad det är. Och så har jag fått en del utmärkelser och nominerats till andra. Och i Sverige, jag vet inte hur det är här i Norge, jag är kanske okunnig. Jag är inte nonchalant, jag lovar. Eller försöker i alla fall inte vara det. Men sommarprata som jag gjorde i Sveriges Radio, jag vet inte om det är någon grej här. Är det? Ja, det, ah, okej, vad kul. För att i Sverige är det en grej. Och för några år sedan fick jag möjlighet att göra det. Ja. ADHD-lådan, vi sa inledningsvis att jag både använder teknik för att funka hela tiden varje dag och att jag använder teknik för att lära andra människor mer om vad ADHD faktiskt är och inte är. Just nu när vi står här, eller jag står här, så är Sveriges drottning inne i ADHD-lådan. Ja, vi får se vad hon tycker och säger om den. Hur som helst, ADHD-lådan, det är en låda. 2,5 gånger 2,5 meter stor låda, vilken innehåller en digital ADHD-upplevelse. Med hjälp av tablet från Samsung så simulerar vi två vardagssituationer ur ett ADHD-perspektiv. Först när man är på väg till skolan och befinner sig på en buss. Hur kan det vara att ha och leva med ADHD då? Och sen när man är i skolan och bara gör ett prov som man så ofta gör. Hur kan det då vara att ha uppmärksamhetsproblem som framförallt är det vi simulerar? Så i ADHD-lådan får personer utan diagnos en unik inblick och möjlighet att gå några minuter i minna och många andra människor med ADHDs vardag. Väldigt egentligen teknisk enkel innovation som ändå gör väldigt, väldigt stort intryck på många, vilket är superkul. Här är några av mina strategier och hjälpmedel som jag använder på daglig basis bara för att funka. Jag använder något så enkelt som att, alltså när jag fick min diagnos, då hade jag liksom ingen aning om att jag behövde planera och strukturera precis allt, alltid. Oavsett om det är fritid eller på jobb eller vad det må vara. När jag insåg det här att jag behöver en kalender till exempel och att jag kanske behöver använda vissa färger för olika ämnen och kategorier för att kunna skapa mig en överblick så blev mitt liv ganska snabbt, inte felfritt på något sätt, men bra mycket bättre än vad det var tidigare. Skärmdumpen högst upp, den visar hur jag kan använda mig av just olika färger för olika saker jag ska göra och på det sättet skapa mig den här överblicken. Ett icke-tekniskt hjälpmedel jag använder mig av, det är en klassisk to-do-list som jag skriver på ett vanligt fysiskt anteckningsblock. Punkt för punkt vad jag ska göra, stryker över det jag har gjort för att jag i slutet av dagen ska kunna titta på den här to-do-listen och inse att jag behöver inte vara stressad som jag känner mig över att jag inte har gjort något, för jag har faktiskt gjort det. Och så har jag min bästa vän, Google-kalendern. Jag är inte förälskad, men jag är beroende utav Google-kalendern. Och den är fantastisk på många sätt och vis. Bland annat är den gratis, den ligger i molnet, vilket innebär att om, eller kanske snarare när, jag tappar bort min telefon igen, för att det kommer att hända, jag vet det. Då kan jag logga in på min Google-kalender via en annan mobil enhet eller en dator och ta del av den. Jag lever mitt liv genom Google-kalendern idag. Och jag måste göra det för att överhuvudtaget bara fungera hyfsat. En annan lifesaver för mig, det är en svensk innovation eller digital tjänst som heter Dit i tid. Känner ni till den? Bra, det kanske hade varit konstigt om alla gjorde det, för att den är ganska ny och sådär. Dit i tid, det är i alla fall en påminnelsetjänst som går ut på att få människor, jag förväntar mig det senaste, ett rungande dit i tid, men det kanske är för mycket att hoppas på, men det är det den handlar om. Att påminna människor genom sms, vägbeskrivningar, kartor och så vidare för att få dem att komma dit i tid. Till möten, lektioner, vad det än må vara. Jätteenkel och jättevärdefull och bra tjänst som kan underlätta för många tidsoptimister, däribland mig själv. Andra saker som jag använder mig av för att funka bara, det är de här grejerna.
Första punkterna, de är inte alls tekniska, men de är också viktiga för mig. Hörlurar har jag med mig, 3 par, vart jag än är och vad jag än gör. För att om 1 par, eller Gud förbjuder 2 par, går sönder, då måste jag ha en backup. Hörlurarna använder jag i högljudda eller livliga miljöer. Av den enkla anledningen att när jag har dem i och kanske lite bra musik på hyfsat hög volym, då kan jag liksom skärma av i alla fall alla ljuden som pågår runt omkring. Och sen står det keps där. Jag vet inte hur det är här, men i Sverige har det länge varit en fråga om man ska få ha keps eller inte inomhus. I klassrum till exempel. Och när jag gick på högstadiet var det den främsta anledningen till att jag hamnade i bråk med mina lärare. För att man fick inte ha hatt eller keps inomhus. Och jag fattade inte varför. Kanske var min trotsiga sida, men nu när jag är 32 år gammal har jag också förstått att kepsen inte är ett utomhusplagg eller en hatt som inte gör någon illa. Det är inte något olagligt heller. Det kan ju också vara ett hjälpmedel. Många med ADHD är ju intryckskänsliga, ser, hör och doftar allt som händer hela tiden varje dag. Och om man sitter i ett klassrum som kryllar av intryck och så har man en keps på sig, med så här normal långskärm. Om man då gör så här, vad har man gjort då? Skärmat av. Så jag brukar säga, låt barnen ha keps inomhus. Det gör ju inte någon illa och det skadar ju inte någon. Tvärtom så kan det vara ett hjälpmedel för att skärma av. Vilket är otroligt viktigt för många som har intrycksallergi som jag. En annan tjänst jag gillar jättemycket, och jag är inte sponsrad av Google om någon tror det nu, för att det är lite Google här. Är det någon som jobbar på Google och vill sponsra, det är bara ringa. Telefonnumret kommer i slutet. Skämt åsido, det bara råkar vara så att Google har mycket bra och kostnadsfria tjänster. Keep är ett annat favorithjälpmedel som jag dagligen använder mig av och som ni ser en skärmdump på här. Ett jätteenkelt och bra sätt att skriva ner saker som man kommer på och förvara dem på ett bra ställe. Mycket av det jag gör är basic, och även om jag inte använder timer super ofta idag så kan jag faktiskt ibland tycka att det är väldigt skönt att ha det. Och här har ni en skärmdump på den digitala timer som många med ADHD mår väldigt, väldigt bra utav. Eller att framförallt användas utav i klassrummet. Likaså Timstock som går att ställa in på många olika sätt och vis. Vad kan man göra då om man lever med eller nära någon med ADHD? Här framförallt, jag brukar säga att en jätteviktig punkt är att omgivningen är förstående. Och det här är anledningen till att omgivningen behöver vara förstående. För att i mitt land så finns det de som fortfarande säger att alla människor har samma förutsättningar. Och jag blir lika provocerad varje gång någon säger det. Och jag önskar då att jag kunde flänga upp den här bilden varje gång någon säger det och visa att nej, men det kanske inte är så att alla har samma förutsättningar. För att vi ska få det så rättvist som möjligt så ska alla klara samma prov. Börja med att klättra upp i det där trädet. Hur kan man få upp alla i trädet? Skrik rakt ut om du har en lösning. Det vanligaste svaret jag får på den frågan är att man ska hjälpas åt. Och det tycker jag är superfint, för att det ger mig hopp om mänskligheten. Sådär. Det finns goda människor. Men när jag var där i Växjö och hade gjort min öppna föreläsning för några år sedan så ställde jag också den här frågan. Och då var det en grabb i publiken som ropar rakt ut. Såga ner skiten! Och det var också min spontana reaktion. Jag blev superglad och jätteförvånad. Och superoprofessionellt av mig så pekade jag på honom och bara, men du har ADHD, eller hur? Och han svarade, ja. Jag bara, men jag visste det. Fan vad skön du är. Och jag, en normalstörd människa, kan också komma på den här lösningen. Absolut, det handlar inte om det. Det är bara att för mig är det så typiskt ADHD. Okej, alla ska upp i trädet. Vi har en utmaning. Hur får vi upp alla i trädet? Vad är problemet här? Om vi sågar ner skiten, då kan till och med guldfisken kravla sig upp. Så, till toppen. Så att det går ju att få alla människor upp i trädet. Eller alla
individer i det här fallet. Det handlar bara om att hitta lösningarna för det. Andra saker som kan vara otroligt viktigt, det här är säkert också basic för er, men jag tänker ofta och mycket på det här som jag själv lägger stor vikt vid. Och det är just den där förstående omgivningen, att man får hjälp att strukturera sin vardag. Mycket som jag själv gör dagligen för att bara funka, det handlar om punkt 3. Att man är förutseende och planerande. Jag försöker alltid ligga steget före mig själv. Och så där någonstans förstå vad jag har svårt för, men också hur jag kan få det att kanske bli lite mindre svårt. Sen finns det 5 magiska frågor som ni säkert också känner till. Men har man svar på de här 5 frågorna, då har man otroligt mycket vunnit i relationen till någon med ADHD. Vad ska jag göra? Var ska jag vara? Med vem ska jag vara? Hur länge ska du hålla på? Och vad ska hända sen? Kan man ge tydliga svar på de 5 frågorna när man då kanske undervisar någon med ADHD, då har man otroligt mycket vunnit. Här är också basic. Jag ska inte gå igenom instruktioner och uppgifter, för ni känner till det redan. Och det går inte att komma undan, men det finns nämligen många fysiska hjälpmedel som är väldigt värdefulla för någon som har myrbrallan och har svårt att vara still. Jag håller i ett hjälpmedel som är ett exempel på ett känselmaterial. Tangle, det känner ni förmodligen också till. Det här är en av mina favoriter. Jag har det än idag. När jag sitter på möten så håller jag alltid på med min Tangle samtidigt i händerna. För jag kan liksom inte bara sitta helt still och lyssna på vad folk säger. Sitter jag helt still när jag lyssnar på vad någon säger, då ska man nog vara orolig för att jag faktiskt hör vad som sägs. Om jag däremot får hålla på med något samtidigt som jag sitter och lyssnar, då kan jag faktiskt fokusera bättre på vad som sägs. Så man ska inte underskatta något så enkelt som till exempel Tangle när det kommer till personer med ADHD. Jag vet inte också hur ofta man tänker på den fysiska miljön, men för mig är det halva grejen. Det finns jättemånga olika sätt och vis man kan anpassa, som ni vet också, den fysiska miljön. Och jag tänker framförallt på att det här med att alla stolar och bord borde ha tassar under. Det är ett väldigt enkelt sätt att anpassa en miljö så att den blir tillgänglig för kanske då alla elever och inte 95% av eleverna. Men också något så självklart som att man som pedagog kanske inte ska ha parfym på sig när man arbetar. Av den enkla anledningen att det också kraftigt kan störa koncentrationen. Jag ska sammanfatta mina 3 viktigaste tips och råd som jag själv mår bra av och som jag mår bra av att andra tänker på och försöker anpassa sig lite grann ifrån. Så skulle jag säga de här. Det är inte jag tror jag. Eller är det jag? Jag hoppas inte det. Det här är de 3 viktigaste sakerna enligt mig. Att man begränsar intryck, att man är strukturerad och tydlig i både arbetsuppgifter och i miljö. Och att omgivningen som sagt är förstående. Här är också bara konkret listat några av mina favoritappar och många andra med ADHDs favoriter. Både i skolan men också kanske då privat. För den som gillar att läsa böcker, så kommer här några tips på såklart bara svenska författare. Många av de här finns nog på norska eftersom att många av tipsen är från Bo Heilsk och Velvén, en av mina absoluta största favoriter. Fantastisk guru inom lågaffektivt bemötande. Och är det någon som vill läsa fantastisk eller kanske snarare exceptionell litteratur så kan man köpa min bok. Som ni hittar online. Den finns tyvärr bara på svenska just nu. Men jag såg att det skulle vara ett fackboksförlag här. Hint, hint. Så vill man översätta den till norska så kan man också bara säga till. Jag finns här någon timme till. Innan jag rundar av och sammanfattar med att läsa den här dikten så skulle jag vilja visa en kort film för er. Som jag tycker är fantastisk. På många sätt och vis för att den beskriver så otroligt väl hur det är att ha ADHD. Så den kommer här. Och om vi har någon som är ansvarig för ljudet nu så skulle jag vilja be honom eller henne att vara beredd. För att det kan vara ganska hög volym på den här. Så alla känner sig redo? Kör vi. Vi
Jag önskar att du på något sätt hade kunnat dela min verklighet, förstå min värld på samma sätt som jag tvingas leva i din. Jag önskar att du om så bara för en dag fick lära känna virvelvinden i min kropp och frustrationen som framstår när jag inte kan följa dess rörelse. Jag önskar att du fick känna rastlösheten som spritter i kroppen och som man blir galen av att hålla inne. Jag önskar att du förstod att varje gång du försöker sakta ner mitt tempo eller stoppa mig så faller jag totalt omkull. Det känns som att ha en tyngd runt min kropp. Jag känner mig instängd, kvävd och vill bara slå mig loss. Jag måste få flyga fritt i min egen fart, annars faller jag helt. Jag skulle vilja få dig att förstå att det inte är av illvilja eller lathet som jag inte klarar av vissa situationer eller kan hantera olika saker. Och att varje gång jag tappar bort eller glömmer saker så är det redan ett nedslag för mig. Jag önskar att du kunde förstå min frustration i att bli avbruten. För varje gång jag tappar bort mig hittar jag inte tillbaks. Jag är ledsen för att jag inte kan lyssna på dig. Mina tankar flyger iväg mot okänt mål. Jag kan inte stoppa dem, hur mycket jag än försöker. Jag önskar att varje gång du frågar vad det är, tro på min förklaring, att jag faktiskt inte vet, att svaret är dolt, även för mig. Det lever något inom mig, något som jag inte kan styra eller stoppa, som jag dagligen försöker kontrollera för att fungera normalt. Ibland önskar jag att det syntes utanpå, att det stod inristat i min panna, som en påminnelse för dig att jag inte fungerar likadant som du. Så att du minns att varje gång jag gör dig upprörd eller frustrerad så har jag redan försökt allt jag kan. Men inte nått ända fram. Och att ingen är mer ledsen för det än jag. Till dig som inte har ADHD heter den korta filmen. Manus har en kvinna som heter Jessica Hjärtflod skrivit och som fått hjälp att göra en kort film av det. Jag tycker som sagt att den är otroligt bra och talande på väldigt många olika sätt. Varför gör jag det jag gör? Varför finns underbara ADHD? Och varför är det så viktigt att omgivningen också försöker göra rätt och hjälpa människor att nå sin fulla potential? För att det kan bli ganska bra. Trots, eller kanske snarare tack vare, att man har ADHD. Och här är några exempel på hur bra det kan bli när man har ADHD. Sen menar inte jag att alla vi som har diagnosen måste bli superentreprenörer eller jätteframgångsrika artister. Jag tycker bara att alla ska ha möjlighet att bli sitt bästa jag. Och så vill jag avsluta med att läsa den här korta dikten som jag nämnde tidigare. Den sammanfattar inte bara mitt liv väldigt väl utan också många som lever med ADHDs liv väldigt bra. Den heter Min dikt om ADHD och den är skriven av Monica Klintestrand Öberg. Och den går så här. Missförstådd, hånad och skör. Du går genom livet och stör. Koncentrationssvårigheter och damp ger en inre ständig kamp. Intrycken flödar i aldrig sinande ström. Trots otaliga försök får du aldrig beröm. Din attityd kan verka kaxig och tuff, men är din osäkerhets bedrägliga bluff. Inuti ett vilset barn med ömhetstörst söker bekräftelse när oredan är som störst. Se min kreativitet och glöd istället för att banna mig i min nöd. När ska andra någonsin förstå? De säger, du kan bättre än så. Om du bara lägger manken till och försöker att sitta still. Att just detta är ditt problem ger födelsen av detta poem. Från gryende morgon till slumrande kväll. Du gör ett yttersta för att vara snäll. Din levnadsram behöver vara stram. Din oro lugnas av värmande kram.
missförstådd, hånad och skör. Jag har gått igenom livet och stört. Och det var allt. Tack.